Hej på er allihopa. Hoppas ni mår bra ikväll. Det gör jag med. På lördag är det premiär för Liseberg. Då är det äntligen vår premiär. Då ska jag dit. Så nu har jag laddat på mitt guldpass här. För 1645 kronor. Så nu kan jag komma in på det. Under hela säsongen. Och åka massa grejer och ja. Så kolla på massa konserter också. Ja. Så ser det ut. Så hoppas ni ska också ska dit. Så får ni gärna träffa mig. Alla ni tjejer. Rökfria tjejer. Hoppas ni också ska dit. Om ni ska dit så får ni gärna träffa mig och säga hej och så. Så hoppas vi syns då. Hej då!